Om du är nyfiken på hur det smakar när de här killarna gör öl, inspirerat av Fjärran Österns myller och saltstänkt svensk västkust, då tycker jag du ska titta vidare. Så jävla tryckarna mörkrostar här. Mycket sånt. I den nya säsongen av Den stora smakresan har vi låtit bryggmästaren Rickard Bengtsson och Sveriges kanske bästa kock Björn Franzén inspireras av ostindiefararen Göteborgs resor mellan svensk västkust och exotiska platser långt, långt bort. Årets smakresa kommer gå med ostindiefararen och vi befinner oss här i Hongkong. Precis på den här platsen för nästan 300 år sedan la ostindiefararen Göteborg till och tog med sig kryddor, smaker, influenser hem till Sverige. Och det är just den här inspirationen som jag vill ta med mig in i ölets värld. Om jag skulle få med till Kina, hur lång tid skulle det ta? Ja, alltså en enkel resa får man väl tänka sig i alla fall en kanske 3-4 månader. Så jag kan brygga ombord? Ja, det du får se till att det är säljbart så att det liksom kommer in kontant också. Ja, naturligtvis. Väl hemma igen träffar Rickard ett antal experter som kan berätta mer om smaker, örter, tillverkningsmetoder och kuriosa. Jag tänker att det är en fin smak att översätta i... I humle. I humle, precis. Precis. Kan man käka det också? Ja. Och för att bevisa detta. Ja, Rickards mål med resan är att hitta idéer till nya spännande brygder. Men ändå följa 1516 års Reinheitsgebot som säger att öl endast får bryggas av humle, malt, jäst och vatten. Och Björns mål är att skapa fantastiska smakupplevelser därtill. Följ serien Den stora smakresan, Ostindiefararen.